Hur mår vi? Jag mår bra. Hur många gånger ska vi slåss idag? Nej, men inte slåss liksom. Du måste sluta med det. Har du berättat för dina YouTube-fans? Nej. Att du brukar slå mig? Rosanna brukar slå mig. Jag brukar inte slå Rosanna, men det känns som att jag vill liksom bara att hon ska ge tillbaka. Jag vill att du ska slå ditt hår. Men jag gör ju inte det. Ja, fast du på show, då satt jag i baren och balanserade glas på huvudet och Rosanna körde liksom. Men vem har grova problem? Jag står och vill visa att jag kan balansera ett glas och sen kommer du och tror att det är en jävla pingisboll. Du ska... Jag krossade så mycket glas. Att vi ens får komma in på show. Ja. Att vi ens får komma in på show. Fortfarande. Det är sjukt. Hur känns det att vara i Köpenhamn? Otroligt! Hur känns det för dig? Jag vet inte, jag blir stressad av de här damerna som inte... Alltså förlåt men... Oj! Vänta till Paris. Ja, men jag måste se vad jag ska köpa. Aha. Det är därför du är så finklädd och vi andra... Här är vårt otroliga hotell. Det är verkligen influencers in the wild känner jag. Ja. Damerna, Hanna och Klara går in på Chanel för att shoppa. Vi andra har inte råd för vi vet att det... Nej, men för att vi vet att elpriserna kommer öka. Så att vi, särskilt i Villa. Det är kö in på Chanel vill jag bara säga till er. Ja. Du kan inte gå in på Chanel i Men det var ju det jag sa, jag vägrar gå in så här. Getosmacka. Burrata. Fantastisk. Jag måste ändå fråga det. Artichoke. Coke. Artichoke. Bananbröd. Bröd. Gott. Bröd, smör, Lovisa, Vind. Köpenhamn. Nu kör vi. Vind blåser alltid så här mycket i Köpenhamn. Alltså fråga för en vän. Vi precis att det är en så god lunch och det är dags för mig att hoppa ut ur de här pyjamasbyxorna. Och sen när man bor på det här hotellet. Ja, det är lite alltså sent vem att jag kommer i pyjamas? Men det kommer liksom någon i frack och hämtar oss och tar väskorna liksom 10 meter och du bara, jag går i pyjamas och Uggs. Ja, snälla. Folk är så dyra här. Den med lite grann. Ja, där. Men dra ut nyckeln. Nej men nu rör vi på oss. Ja, det är nyckel. Jag trodde det var en sked. Ja, men vad Tänk att så kör vi. Fest. Korka upp lite vin, du hittar vinöppnaren. Ja. Vi är ju här med Filorga. Så att vi har fått lite godbitar på rummen. Hur kör vi då? Men gud, hallå. Vad dumma vi är. Mickey frågade om vi kunde packa ner sminkborttagning i min väska. Och jag bara absolut. Så man bara, puckon, det finns här. Ja. Gud vad trevligt. Skål. Och här är min outfit för kvällen. Vi ska ju på opera. Så att jag har kört kostymset från Elin Warn, X-Naked. Super classy. Och men det var ju för att du ville äta barn. Ja, nu. Nej, tyst nu. Ja. Ja. Ja, ni sitter inte med oss. Bye bye.
basta ut jävligt snabbt om vi stannar nu. Det kan jag också säga faktiskt. Men alla bastar helt sitt. Jag vill bara fråga vad ni alla tyckte om Jag operan. hoppar. Alla hoppar på 3. 1, 2. Nej, sluta! Vad tyckte ni om operan? Ja. Fråga mannen bredvid Alex. Skit tycker jag det var. Man får en inzoomning på Mickis. Ja men snälla, du vill inte skrika där man får. Du kan ju bara låtsas. Du skulle höra Klara under hela operan. Nej men, nu backar du. Oj. Gud, jag tror det var jättefint. Ja, här förstår man vem som styr och ställer i eventet. Vem har tappat håret där? Ja, det är jag. Hallå, stå och var söta. Vadå, titta in i spegeln? Ja, och låtsas som att ni gör någonting. Hanna, du behöver inte böja dig ner så där mycket. Jag bara okej, jag drar också ut lite då. Ja, jättefint, tack. Vi vill inte heller ha kakor. God morgon gänget. Jag och Vicky som har vaknat en stund. Hon är redo att åka hem nu. Det är ju jag, Josse och Alice som ska stanna lite längre. Hur går det för Klara? God morgon min solstråle. Mitt allt. Ja. Är du arg? Kom inte nära! Låt dig komma nära. Lite shopping till kontoret så att säga. Lite så här mysiga, fina lyktor så att vi blir lite mer inspirerade av att sitta och jobba. Du matchar honom också. Alltså jag matchar allt i hela den här butiken. Alltså kanske inte just han, men blåa villor, hunden. Vad bra. Jag har faktiskt smak bättre. Jag med. Nu har vi arrived. Ser ni snart. Café number 11 som ligger där. Just och trevligt. Nu har vi kommit fram till Café no 11. Men vi gick i 30 minuter för att komma till En restaurang som heter Skarpett. Så kom vi fram och så är det stängt. Och jag håller på att kissa på mig. Jag kan meddela att du har vitlök. Att jag kissar lite i trosan. Jag bara, skulle vi inte gå in på det här kaféet för jag är så kissnödig nu. Jag är som bara, jag är inte kissnödig längre. Och jag har kissat lite i trosan. Jag bara, perfekt. Men sen ska vi försöka få tag i en taxi för att komma tillbaka till stan. Vi var långt borta. När då hade de inga Ubers typ eller någonting, eller Bolt. Så då får vi cykla, vilket ni såg. Och det kan jag säga var att jag kände verkligen att det var läskigt. Jag ångrade också att jag la alla lyktor sånt som vi köpte i din korg. För att det kändes som precis som Märta sa, att du inte är en person man litar på en cykel. Du har ingen cykel-aura. Och jag har en aura att jag inte kan cykla. Exakt. Sjukt osexigt.
Just är också livsfarlig att cykla med. Om det är rött för cyklister, då är hon så här, men då går jag. Och då åker hon grönt på det. Jag har ju också fått böter för att jag cyklat mot rött. Så att, jag har ju fått liksom... Det är helt sjukt. Alltså nu borde ni ju känna igen mig med den här looken. Så alltså, hallå fokus. Hallå. För det här är ofta så jag ser ut när jag börjar vlogga. Nej men vi håller på att backslick. Jag ska fota ett samarbete och sen ska vi även gå ut och dricka ett glas vin. Alltså jag vill bli lullig och sen gå hem till hotellet och äta middag. Är inte det en fantastisk idé? Jo. Jag har insett att jag typ får ont i huvudet av bubbel. Nej, vad tråkigt. Ja, jag mår Inte illa och Stollybolly. får ont i huvudet. Stollybolly går. Stollybolly är champagne och en liten shot vodka. Fantastiskt. Man känner inte smaken Det är av verkligen vodka fast pick me den. up. Ja, det är en pick me up. Alltså tequila slängde i väggen. Nej. Pick me Jo. girl. Men det vill säga så tråkigt för att jag hade lagt händerna på ett par riktigt snygga custom made skor som de gulligt nog budade till vårt hotell. Sen sa den här budfirman då, alltså enligt dem, lämnat de här skorna på hotellet, lämnat över dem till en Andersen som sen, när jag har nu varit nere i receptionen flertal gånger och du vet, de bara nej alltså vi har ingenting här och du vet de har varit och kollat deras paketavdelning, alltså de har inga skor. Och jag bara så här, gud kan de ha levererat till fel adress? Och då ringer företaget som jag beställt skorna vid och dubbelkollar och bara nej men alltså det är rätt. Men skitsamma, de har kollat övervakningskameror och sett att de inte hittar någonting. Så att jag blir tyvärr inte, jag får inte mina custom made skor till Danmark. Jag får vänta till Stockholm. För de skickar på nya, guld värt ändå. Det var ju bra service. Otrolig service. Men som sagt, jag ska fota Hanna Fribergs underbara kollektion för Bubble Room. Den här klänningen som jag ska bära i samarbetet är så snygg. Så att det är bara att vi ska få till att jag fotar den innan jag ska klä på med min andra look som jag också vill fota. Men sen vill jag också dricka vin och ta det lugnt, ni fattar. Det är liksom... Det är stressigt. Det är mycket nu, många bollar i luften. Kan du sitta still? Ja, förlåt. She solved it. Ta bort den där jävla vinkylan för den ska inte med. De bara, vi måste torka av glasen. Jag bara, du nej, nu tar jag de här. Hon bara, oj, we get that you're thirsty. Det går verkligen inte bra för oss. Alltså, vi skulle ju fota då och dricka vin, bli lite lulliga. Men vi blev, alltså så här, vi drack ju vin, vi har haft trevligt. Men det hann bli för mörkt för att fota. Vi har inte fått Nu äter all vi vår sushi. Nej. Fast jo. När man har fått 2 pinnar till 3 personer, då vet man att man beställt för lite. Vi har beställt en till pizza i alla fall. Skräckfilm eller komedi, vad röstar ni på? Absolut inte skräckfilm. Nej. Lojsan vill alltid kolla skräckfilm. Men det är ju för Skräckfilm. att Buster vägrar kolla skräckfilm. We could broadcast from our phone to the TV. Alltså hon är en galen person. Jag vet, alltså att du hon är en stor that tag. would be perfect. Apple TV kan Yeah. de komma med. Okay, perfect. Hi, I'm Alice Leva calling from... Jag skojar. Good evening, hi. I was calling regarding the Apple TV. Okay, perfect. Because we have a pizza coming from Volt. Maybe you can bring it. Okay, perfect. Thank you so much. Okay, bye. Alice berättade. Gjorde du? Det var så himla kul. Nej, jag skojar. Oh, lovely. Wow. And the Apple TV. Oh, you will. Oh. Så vi kan välja då vad vi vill titta på, eller? Det var den minsta pizza jag sett. Varför hade jag till Danmark? Varför ser den typ konstgjord ut också? Med Är sån det salami. pölse? Är det, vet du om det här är pölse eller salami? Är det här pölse? Den är så röd. Vet du om det här är pölse? Eller är det salami? Men gud, vad- Det kan jag ikke svare på. Den är så röd, eller hur? Röd. Den er meget rød. Ja. Ja. Med det här så säger vi ändå tack och godnatt. Alltså jag är så trött, jag håller på att svimma. Vi ska gå och lägga oss och kolla på skräckfilm nu. Vi ses imorgon. God morgon från ett regnigt och blåsigt Köpenhamn. Vad kul. Vi ska i alla fall försöka hitta ett kaffehak nu och sätta oss på. Men också så tråkigt eftersom vi hade tänkt att gå omkring och vintage-shoppa. Och man bara, det är ju inte jättekul att springa omkring i sånt här väder liksom. Alltså vi åt snabbfrukost, apotek 57. Det var inte så bra så jag filmade inte. Men nu ser ni att polisen åker förbi här.
vi ska in i Christiania. Alltså bäst bara för att ha sett det. Jag har ju ändå varit i Köpenhamn typ 3 gånger och aldrig varit inne där. Så att så man får ju inte filma eller fota där om man inte ber om lov. Så jag ska se om jag kommer våga be om lov om man får filma vissa enstaka klipp. Men annars uppdaterar vi med vad som händer. Om det är erbjudna droger eller om det liksom... Men tydligen så är det ju inte längre. Det var fram till 2004 var det ju godkänt att sälja hasch öppet. Men det är det ju inte längre. Så att ja, det blir spännande helt enkelt. Står och se hur det är. Ja. No video. Rebellen. Hur mycket man ser. Där hostar du också. Man var jätte... Nej, men jag får fortfarande så lite i halsen. Han som en jättestor joint. Det var i alla fall en Hey girls. spännande upplevelse. Ja, det finns typ inte så mycket mer att säga. Alltså det var spännande att se typ... Det var en gubbe som kom fram och sa att en cykel var gjord av rent guld. Och sa att rika människor har toaletter i rent guld. Och de är helt galna, de här rika människorna. Vi är galna. Ja, vi håller med. Nu har vi satt oss på Hotell Sanders. Ja. Och vi hörde ju några prata också om droger. Den där killen som ropade till en annan kille så här: Where do they sell the hash brown cookies? Det är väldigt galet, men det var också vissa områden där folk stod och sålde öppet och det luktade hur mycket som helst så man fick ont i huvudet. Don't do drugs vill jag avsluta med det. Nu har vi beställt in risotto, burrata och lite vin och ska avsluta lunchen här för att snart ska vi åka, eller alltså vi ska inte avsluta lunchen för maten har knappt kommit in, men om 40 minuter så kommer vår taxi. Ja. Fan vad sjukt, det är lite stressigt. Ja, jag känner också det. Hoppas vi får maten snabbt. Ja, hoppas det inte är som på Bistro Royal. Nu tog en halvtimme att få in ett glas vin. Och som vanligt får man aldrig. Kan inte du resa dig upp också och ta bort den där fula typen? Absolut, självklart. Jag hade velat att det var kul. Alltså, kolla här, kolla. Kolla. Så taggad. Snälla säg att du. Please be creamy. Krämig. Var den krämig? Alltså jag är så taggad. Salt och peppar är dock synd att de aldrig ställer ut. Var är våra pommes? Var det en sån sak? Vi måste verkligen svepa vinet nu om vi ska hinna. Tack! Yes. Hej då! Ja, hej. Jag är lite lullig. Ja, jag känner att det är riktigt trevligt flyg. Oops. Tack, vänta. Vänta. Det står liksom 2 röda skyltar också. Jag filmade det och bara, vad bra, här går vi in. Jag förstår ingenting. Vad som precis skett. Men det var också, vi svepte ju en flaska vin. Alltså man bara, vad värt? Ja, vi tog en flaska. Ja, men man bara, varför tog vi inte bara 3 glas? Hade det varit rimligare. Vi ska flyga, jag vill inte vara bakfull när jag kommer hem. Nej men chilla lite. Ja men alltså säger hon som är 20. Nu har vi jag har beställt massa fyllerkäk. Jag vill också säga det att här, när vi stod i säkerhetskontrollen och man är liksom redan lite tipsy. Får jag först ett sms av Amex att så här, du har utsatts för bedrägeri. En sekund senare ringer min mamma. Klickar henne för att ringa Amex. Då ringer Buster. Klickar honom för att ringa Amex. Så ringer 2 olika 08-nummer med mig. Som jag också klickar för att ringa Amex. Det handlar alltså om ett Apple-köp jag försökte göra för att köpa en app. Alltså man bara, en app. Och sen när jag ringer upp mamma, då vill hon inget viktigt. Buster vill inget viktigt. Och de här 08-numren som försökte ringa mig, det var Amex. Men jag har beställt lite grejer på Espresso House. Jag köpte dem, jag visste inte vad som skulle vara godast. Men, oj, chokladkaka.
Men fanns det? Ja. Vad sa du? Kan du säga på svenska? Lagerkakehuset. Finns det? Det fanns här. Men varför sa Men du varför säger du det nu? Ja. För jag är full. Nej, jag ska... Kakan var god. Den var dock väldigt trevlig, så det vet jag. Men chokladboll, hur var din? Ja, din var god. Chokladbollen var helt sådär. Jag trodde du sa till mig, jag inte tog den. Jag bara... Får jag min blåbärsmuffin då? Alltså med smoothie på, det är trevligt. Papper. Den var god, lite torr. Men god. Funkar. Smulorna ovan gjorde det verkligen. Ovan. Hörrni, oj men gud. Nu måste jag med. Josse. Nu tackar vi för oss. Tack Köpenhamn. Men knäpp upp pix. Vi ses nästa vecka.